Välkomna till denna onlinevisning av detta radhus på Calle Cuerda nummer 76 i La Seña-området. Den har 2 sovrum, 2 badrum, cirka 73 kvadratmeter. Första vi ser när vi kommer in här är ett inglasat uterum. Fastighetsskatten ligger på 169 euro per år och samfällighetsavgiften på 300 euro per år. På första våningen här har vi ett badrum. Och en liten ett förrådsutrymme. Vi har tvättmaskinen för tillfället. Och ett väl utrustat kök. Från köket kommer vi även till den tillhörande patio. Eller ett förvaringsrum. På andra våningen har vi de 2 sovrummen och ett andra badrum. Här har vi det lite mindre sovrummet av de 2. Och badrummet. Sen kommer vi in till master bedroom. Med en tillhörande inglasad balkong. Sen fortsätter vi till själva takterrassen. Som är på cirka 20 kvadratmeter. Man har även lite förvaring här uppe.
Här finns det gott om plats för att ha loungemöbler, solsängar och så vidare. Senja Boulevard, shoppingcentret, ligger ungefär 5 minuters gångavstånd härifrån. Sen har vi det gemensamma poolområdet, ligger precis där. Och det ligger endast 3 minuter från den kända Playa Flamenca-marknaden som hålls på lördagar. Bara en gata till vänster härifrån. Ja, om det är några funderingar eller någonting ni undrar över så är det bara att trycka på knappen anmäl intresse. Ha det så bra. Hej!